reglerna är följande. Det finns 5 korn i pannan. Och ni ska vaska så fort ni kan utan att tappa några korn. Eller någon korn. För det är bra att ta med 5 minuter. Och hela tävlingstiden är 5 minuter. Sen är det färdigt. Och resultatet, ni kommer att få reda på vilken plats ni kommer. 1, 2, 3. Men ni får inte reda på tidpunkt. Men det har du inte. Ska vi vara så nära 5 minuter som möjligt? Nej. Vadå? Vi får inte vara så nära 5 minuter. Så snabbt. Nej, så snabbt som möjligt. Men maxtiden är 5 minuter. Och precis innan vi börjar, eftersom det är en olympiad, så ska vi naturligtvis ha en ceremoni. En ceremoni ska vi ha. Du ska springa, Viggo. En halv minut. Vad står det? Det blir tyst på fåglarna när du får båda spelar. Alla dog. Du kommer snart tillbaka igen. Ja, visst. Jag rullar på det.
Hansen.